gränssnittet i GIMP ser ut så här. Då du har installerat det så ser du inte dessa ikoner. Dem har jag bytt för att det ska bli lite tydligare. För att ändra det så går vi till inställningar, väljer ikontema och här kan vi välja mellan olika alternativ. Legacy är alltså de ikoner som har använts i tidigare versioner av GIMP. I paletten här uppe till vänster finns verktyg för markering, alltså att vi väljer ut en del av bilden som vi ska bearbeta. Vi har verktyg för att forma om, modifiera den del som vi har markerat. Och vi har verktyg för att lägga till någonting till bilden. Nedanför så ser vi utrymme för en palett som ändras beroende på vilket verktyg som är valt. Så vill du alltså påverka ett visst verktyg så hittar du inställningar för just det verktyget här. Till höger har vi en palett för penslar, mönster, typsnitt och nedanför lager. Lager spelar en mycket viktig roll då vi sysslar med bildhantering. Vi går inte igenom menyerna detaljerat utan vi tittar på dem vart efter vi kommer till sånt vi behöver. Då vi sysslar med markering och använder oss av markeringsverktyg så har vi nytta av just funktioner under markering-menyn. Och likadant då vi sysslar med lager så finns här funktioner för just lager. Under filter hittar vi en massa funktioner som förvränger en bild. En stor del av dessa är väldigt onödiga. Men det finns några enstaka som är riktigt bra att känna till. Det första vi ska göra är att skapa ett nytt dokument. Och vi kan välja exakt hur många bildpunkter vi vill ha eller ta en modell. Vi kan till exempel ta 1920 pixlar gånger 1080 pixlar. Och det är en standard som motsvarar vad en normal bärbar dator kan visa från sin skärm. Har vi alltså större värden här så kommer bilden att bli större än vad som ryms på en laptopskärm. Ibland kan det vara bra att just utgå från högre kvalitet. Bildarken ryms inte i sin helhet, så vi ser att med rullistorna så kan vi justera. Här har vi också en zoomknapp så vi kan välja hur mycket vi ska zooma in eller zooma ut.